Det är dags. Tänkte testa en Subal idag igen. Tyckte det var rätt roligt att testa Subaler. 22 tums. UFIP. Natural Series. Som är en rostig historia, som man brukar säga. Fast inte där. Det här är vad de i den här serien kallar för Light Ride. Just det här exemplaret väger 2780 gram. Och den låter så här. Som vanligt så använder jag mina favoritstockar. Vater 5A Los Angeles. Med den typen av druva. Spelar ganska stor roll den druvan. Men så du vet ni att det är den här då. Anslag kan man kalla det. Klockan är rätt hårdrock egentligen. Det ringer ganska mycket. Kan man ha någon som crash? Nej. Men ändå en schysst ride som ändå är relativt allround tycker jag. UFIP Natural Light.